Snyggt, Egil! Första poängen! Ryck ner honom, Alex! Ryck ner honom! Ryck! Se till! Och så är det med på att ta det här kastet. In med benen, in och spel! Bra, Egil! Snyggt! Kroka! Platta utan! Fram med höften! Neråt sidan. Där ja. Bort med huvudet. Egil, sätt dig på andra sidan. Sätt dig där. Bra, Egil! Då håller du där! Håll i där! Bra, Egil! Jättebra, Egil! 5 sekunder till, Egil! Bra! Alex, bara gå in och ge allt, bara ge allt. Bara kasta honom, bara gör någonting. Håll på avstånd, Egil! Håll avstånd, och så jack och ski. På Alex nu, du har 5 sekunder på dig. 3, 2, bara gör något! Bra! Bra! Bra, Egil! Bra, Alex! Bra! Bravo!